Party boys! Är det party? Grabbar. Fem pers med AK-47 här. Fem pers med AK-47? Det är inte ett skämt. Jag är med mig i grannens hus. Karl, hör du med vapen? Jag har ett shotgun men typ inga Karl, vi behöver tool cabinets. Vi behöver sätta ut dem så de inte kan bygga. Var ska vi sätta dem? Och jag är inte kul! Ja, skjuts sönder det där, jävla horor. Ska jag komma och hjälpa er eller ska jag sejva trädet? Vad är det? Oh shit, de är på vägen! Vi blir atombombade! Vi dör! Jag har inga pilar heller, typ! Rip in pieces. Come out if you blow your house. Ja, det här var ju kul. Karl, har du några andra vapen? Alltså jag har... Kan du göra pilar? Nej, jag har inga. Jag kan inte göra pilar. Jag kan inte göra något ammo alls. Holy shit. We are legit fucked. Ja, det är vi. Men man kan i alla fall sprida budskap till dem, hoppas på att de ger sig. Jag joinar dig på den. Eller... En är vit dörr och en andra är precis bredvid honom. Vad säger du, Magdi? En är ju båda i bredvid dörren. Där kommer jag typ grenade launcher. Oh god! Oh, that miss, man. Oh my god! Oh my god! Fan inte reparera skiten! Oh my god! Vad händer? Bort in hit! Ja, där! Fan, våra blueprints. Fy fan, vad tråkigt. Det här är ju helt sämst. Ja, jag vet. Det är super. Du vet inte ens vad det är. Har ni kollat patch notesen eller? Alltså, ja, men gissa vad? Det här är typ som blir avrättad. Nej! Jävla smäll. Men gissa vad de har gjort. Han är typ död. Det är inte en jävla hörn. Den här grabben är inga ammo. Nej, asså, är du fast? Jag står ju fast. Ja, jag sitter fast där inne. Det är fem pers här. Vänta, är du bredvid mig? Oh my god! Hur lever vi det här? Nej, jag vet inte ens hur vi... Oh my god. Var sitter den? Där ser jag dig. Jag ser, jag är ju här inne. Jag har två furnaces här inne också.
Jag har bara två plastmagni, alltså du missar världens etniska survival. Du fattar inte ens hur vi lever. Det är en i huset. Det är tre i huset! 45 stycken. Därifrån, det är för i dörren, de försöker ta sig in därifrån. Ta sig in, de är ju fan redan in! Kameran och jag som rycker. Är det så? Ja, de håller piperna på mig. Oh no! Jag älskar er. Ja, hej då livet. Ah, got it! Oh god no! Vänta, jag sparar bara hus igen. Will you Jag dör! Har du? Jag lär dem. Salvage skriver, okej. Okay. Jag lär dem just nu. Skor, jag vet inte vad du är! Jag lär dig allihopa! Får man nerfa gick? Ja, mitt i fattor. Oh my god! Och hon är rakt bakom mig.